Så ska vi lyssna till dagens texter. Och vi börjar hos profeten Mika, det sjunde kapitlet och den sjunde versen. Och där lyder de heliga orden så. Jag ska skåda efter Herren. Jag ska hoppas på min frälsnings Gud. Min Gud ska höra mig. Gläd dig inte över mig, du min fiende. Om jag har fallit ska jag resa mig igen. Om jag sitter i mörkret är Herren mitt ljus. Eftersom jag har syndat mot Herren ska jag bära hans vrede till dess han tar sig an min sak och skaffar mig rätt. Han ska föra mig ut i ljuset och jag ska se hans rättfärdighet. Vi läser också epistel från Hebreerbrevet 5 och 7. Medan Kristus levde här i köttet ropade han under tårar när han bad och åkallade den som kunde rädda honom från döden. Och han blev bönhörd och tagen ur sin ångest. Fast han var son lärde han sig lydnad genom sitt lidande. Och när han hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom. Och han blev av Gud kallad överste präst, en sådan präst som Melkisedek. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus, det 14 kapitlet och från den 32 versen. Så kom Jesus och hans lärjungar till ett ställe som heter Getsemane. Jesus sa till sina lärjungar, stanna här medan jag ber. Och han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Han greps av stor ängslan och ångest och sa till dem, min själ är djupt bedrövad ända till döds, stanna här och vaka. Han gick lite längre fram och föll ner på jorden och bad att han om möjligt skulle bli förskonad från denna stund. Han sa, Abba far, allt är möjligt för dig. Ta denna kalk ifrån mig, men inte som jag vill utan som du vill. När Jesus kom tillbaka fann han att de sov. Då sa han till Petrus, Simon sover du? Kunde du inte hålla dig vaken en kort stund? Vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig men köttet är svagt. Han gick bort igen och bad samma bön. Då han kom tillbaka fann han att de sov. Deras ögon var tunga av sömn och de visste inte vad de skulle svara honom. Han kom tillbaka för tredje gången och sa till dem, ni sover nu och vila er. Det är nog. Stunden har kommit. Se, människosonen ska utlämnas i syndarnas händer. Stig upp, låt oss gå. Han som förråder mig är här. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Prövningens stund är temat i vår evangeliebok den här söndagen. Och kanske lite märkligt då med den här texten från Getsemane. Det är väldigt långt från den gamla evangelieboken. Där var texten där de 72 lärjungarna kommer tillbaka från sin missionsresa och är begeistrade över sin framgång. De behövde ta sig tillvara för frestelsen till högmod och världskärlek. Men för Jesus var det ju något annat. För Jesus var vägen han skulle vandra klar. Det var ingen tvekan. Och likväl förstår vi att vägen var inte lätt för Jesus. Han har ängslats och varit bedrövad. Det är med ångest han ser vägen som ligger framför honom. Namnet Getsemane, det betyder oljepress. Den låg vid en olivlund där man utvann olivolja. Och dit hade ofta Jesus tagit med sina lärjungar. Den låg lite ensligt till. Och så har han tagit med dem dit nu. Efter att de har ätit påskalammet och den första nattvarden. Jesus ska bli gjort till synd. Han ska bli syndabäraren. Och så måste han lida syndens straff. Han ska bli övergiven av Gud i det yttersta mörkret. Han ser det här framför sig och så är han bedrövad ända till döds. Och han har tagit med sig de tre lärjungarna. Det var de som hade fått vara med och se något av hans himmelska härlighet på berget. Han behöver lite gemenskap men den blir det dåligt med. De somnar bara. Samma lärjungar som fick se något av Jesu gudomliga härlighet. De får nu se deras jordiska hopp Jesus. När han krälar i jordens doft i stor ångest och bedrövelse. Det står ju hos psalmisten, jag är en mask och inte en människa. Och där får de se hur blodet tränger fram med porerna på honom som svett i sån ångest som ingen annan har varit i. Det är märkligt. På förklaringsberget kom sömnen över dem och precis likadant här.
borde de inte om någon gång varit vakna. Men den döda tron verkar lika lite tåla härligheten som den tål förnedringen. Sömnen kommer. Så kan det också vara med den som har tagit emot kallelsen med glädje. Men när hjärtats jord ännu inte är bearbetad av ordets plåg och harv, så är det för hårt för att den goda säden ska växa. När bedrövelse eller förföljelse kommer på för Jesus skull, så sker avfall och förargelse. Och så ska det ju strax ske med lärjungarna. Alla ska ta anstöt av Jesus. Alla ska liksom snubbla över honom. Redan i Edens lustgård hade ju Gud sagt till människorna vilket straffet skulle bli om de åt av kunskapens träd. De skulle döden dö. I det här ligger det också en evig åtskillnad från Gud i det yttersta mörkret där man gråter och skär tänder. Men Gud älskade sitt yngsta barn, människan. Han kunde inte bara stilla se på hennes undergång. Och så lovar han att sända kvinnans säd som ska söndertrampa ormens huvud. Gud kan inte vika från sitt straff. Det måste utkrävas. Rättfärdigheten kräver att straffet utkrävs. Men kärleken kan inte se att hans yngsta barn går förlorat utan möjlighet till räddning. Straffet ska fullbordas och så måste någon göra det. Och så tar Jesus på sig den uppgiften. Straffet ska gå över honom, den oskyldige, i den skyldige ställe, i vårt ställe. Det var ju en människa som hade syndat, det var Adam, och så måste en människa bära straffet. Och så blev Gud människa i Jesus Kristus. Men han måste också vara Gud, för straffet var oändligt. Han ska inte bara lida straffet för Adam, utan för alla människor. Och det kan vara en oändlig Gud. Men Jesus kommer i ångest in till döden. Och så kommer den förtvivlade bönen. Finns det inget annat sätt? Kan jag inte slippa det här? Nej, det finns inget annat sätt. För Gud är rättfärdig. Och Jesus, han underordnar sin vilja under Guds. Han går Guds väg för att frälsa oss. Det var det enda sättet det kunde ske på. För Gud kunde inte säga som vi kan säga till en annan syndare att jag förlåter dig, det gjorde ingenting. När straffet skulle betalas. Straffet kan inte efterskänkas. Och så vandrar Jesus offrets väg. Men vi ska lämna Jesus och stanna lite vid lärjungarna den här predikan, de som var med honom. För det som hände dem där i Getsemane upprepas också hos andra senare lärjungar. Så ska vi stanna lite för Getsemane i nådens ordning. Petrus och de andra lärjungarna har ju varit hos Johannes döparen. De har hört Johannes straffpredikningar. Johannes har pekat på de yttre synderna, synderna mot lagen. Han har pekat på de särskilda synder som särskilt gäller för olika människor. För tullare, för soldater och så vidare. Och så vaknade människornas samveten. De bekände sina synder där vid Jordan. De lät döpa sig i bättringens döpelse och började ett nytt liv. Johannes, han tolererade inget skrymteri. Det hade Jesu lärjungar varit. De hade sett sina yttre synder. Var de födda på nytt nu? När de bekänt synder och döpt sig i Jordan. Nej, ännu så hade de stenhjärtat okrossat. För hjärtat härskade högmod. Otron, den var helt gömd för dem. Hjärtat var inte förkrossat. Det som har skett med dem idag är lagens första verkan i hjärtat när den förkunnas i den heliga andes kraft. Lagen pekar på de yttre synderna och bestraffar dem. Verksynder som man har kallat dem, det är synder som vi gör. Och när människan vaknar, när samvetet vaknar så erkänner hon sin skuld. Hon bekänner sin synd. Försöker naturligtvis om man är uppriktig och slutar med dem. Och så tänker många att nu är allt gott. Hon har bekänt de yttre synderna, fått försäkran att de är förlåtna. Och många får uppleva en stor glädje. För det var en glädje där vid Jordan. Även om vattnet var kallt i Jordan så är det som efter ett kallt dopp. Efteråt kom det en värmekänsla. Det var kallelseglädjen. Och den förväxlar så många med det pånyttfödda hjärtats glädje. Det var ungefär som vid Israels uttåg ur Egypten. De dansade och sjöng när de hade kommit över Röda havet. Det var kallelsens glädje.
Men det var långt, långt till det utlovade landet. Och så vandrar många människor i detta tillstånd, den kallade människans tillstånd. Man förlitar sig på sin egen omvändelse, man har ju bekänt synder. Men roten till allt ont, till alla dessa synder, otron, den har aldrig blivit levande för dem. Otron ligger liksom gömd i bomull i deras hjärtan. Så var det med lärjungarna efter Johannes dop. Och det var inte heller Johannes mening att de skulle stanna där. Han var ju ingen kvacksalvare. Han lyfte ju sin hand och så pekade han på Jesus. Se Guds lam som tar bort världens synd. Det är honom ni ska följa. Han tar bort världens synd, inte synde. Men en enda, den som är roten till all världens synd. Otron. Som är så svår att upptäcka, för det är ingenting jag har gjort. Det är inget som drabbar mitt samvete. För otron är ett tillstånd i hjärtat som jag lever i. Det är någonting jag bara är, nämligen otroende. Utanför himlen fast jag har bekänt yttre synder. Så är det till sist en enda synd Jesus måste dö för. Nämligen otron som är identisk med hjärtats högmod. Världens synd och otron kan varken lagen uppenbara eller ta bort. För lagen talar varken om tro eller otro. Den talar bara om gärningar och begär. Så fortsätter Johannes döparens verk. Det fortsätts av Jesus. Han förkunnar en långt strängare lag än Johannes. Han förklarar lagens andlighet. I bergspredikan låter Jesus lagen tränga in till hjärtat och avslöja och bestraffa begärelserna. Ni har hört det sagt till de gamla, du ska inte dräpa. Men jag säger, den som vredgas på sin bror är redan en mandråpare. Den som ser med begär på en kvinna har redan begått äktenskap med brott med henne i sitt hjärta. Så fortsätter Jesus med lögn och girighet och avund, det som styr människan, hon som har jaget i centrum. Och så får människan ett råd i all sin jakt efter att förverkliga sig själv. Sök först Guds rik och hans rättfärdighet, så ska ni få allt andra också. Jesus han skärper lagen, men vi ser ändå att egenrättfärdigheten och den döda trons tillförsikt, säkerhet kan vi säga, den är bergfast, den sviktar inte så lätt. Inte ens som vi hörde förra söndagen när Jesus talar om sitt lidande och sin död. När han talar om det med sina lärjungar. Han ska spottas på, lida, döda, uppstå. Så sviktar inte den döda tron även om de vandrar med oro och ångest. De talar om det som för dem är viktigast i kristendomen. Vem av oss är störst? Vem får de bästa platserna? Ja, det närmar sig Jesu död, men inte ens sista kvällen. Just innan de går hit till Getsemane har Petrus döda tro och hjärtats högmod börjat svikta. Utan han säger, och han är helt övertygad, att jag är beredd att dö och till och med gå i fängelse för Jesus skull. Hans falska förtröstan har inte sviktat. Han ska en gång både gå i fängelse och dö för Jesus. När han, som han säger i sitt första brev, blivit född på nytt genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda. Men där är han inte nu. Han slumrar som de fåviska jungfrurna. Men han börjar bli bedrövad allt mer som tiden går. Och kanske är det så att när det börjar vackla i hjärtat så bedyrar man än mer sin kärlek till Jesus. För det är ju den man verkligen vill ha och det är den man försvarar. När sen den utvalda skaran kommer för att fängsla Jesus. Jesus som är Petrus hopp och frälsare. Då försöker han i det sista använda svärdet och försvara sin kristendom. När han ser att de äldste försöker ta från honom den. Så försvarar många nutida Petrus som vandrar under lagen sin kristendom med kötsliga vapen. Men så ljuder ju Jesu ord till Petrus, stick ditt svärd i skidan. Skulle jag inte dricka den kalk som fadern gett mig? Och så börjar den falska förtröstan svikta. Petrus, den stora troshjälten, han tar till flykten. När han inte får kämpa med kötsliga vapen, då har han inget mer att kämpa med. Och de översta i Jerusalem, de för bort hans kristendom. Så blir Getsemane oljepressen. Det blir den plats för Petrus där den falska tron börjar svikta. Dock utan att helt rämna, det sker först på Golgata. Så faller sanningssökare ledas till Getsemanes mörka natt där de falska tröstegrunderna och egenrättfärdigheten
och den döda tron börjar svikta. Det inre syndafördärvet uppenbaras, det vi inte kan behärska eller styra över eller döda. Det hjälpte inte bara med de yttre synderna som lagen bestraffade att de kom till ytan. Gud kräver mer än vi kan göra. Det är en upptäckt som föder ångest. Luther erfor ju det tillståndet att han hatade Gud. Där i Getsemane frågar kanske människan för första gången om hon har byggt på lösan sand. Men vägen fortsätter, och vi får göra det lite idag även om det ligger utanför dagens text. Här slutar ju inte nådens väg och nådens ordning. Den fortsätter. Födslovåndorna ökas. Sorgen som är efter Guds sinne. Det Jesus talar om att kvinnan har sorg när hon ska föda. Vandringen fortsätter till kolelden på översta prästens gård. Vidare till Golgata där den falska tron dör. Den döda trons klippa rämnar och Jesus bärs till graven. Det är ingen tillfällighet att platsen kallas Golgata. Det betyder ju huvudskallarplatsen. För den döda tron sitter i huvudet och där dör den tro som suttit i huvudet av förståndet och förnuftet. Den som vi har gjort av egen kraft, som Luther säger i Romarbrevsföretalet, där dör den. Det är den plats där hjärtat förkrossas. Vi trodde, säger Emmauslärjungarna senare, att Jesus var den som skulle förlossa Israel. Den tron, den dog med Jesus på Golgata. Och när kvinnorna kom och berättade om Jesu uppståndelse så säger ju lärjungarna, det var tomt prat. För de har bara otro nämligen. Och nu har den blivit uppenbar. Så måste salighetens väg fortsätta till mötet med den uppståndne. Och då blev lärjungarna glada när de mötte den uppståndne. Och han andades sin ande i deras fattiga hjärtan. De var födda på nytt, hade fått en levande trosvisshet. Och bar Jesu frid i sina hjärtan. Nu menar ju många att lärjungarna var födda på nytt innan påsken och då får man väl tänka det. Men man må ju då erkänna att det var en tro som är mycket bristfull. Och att man inte också idag säger att människor har en levande tro som inte tror på att Jesus varken är korsfäst eller uppstånden. Och de kunde i alla fall inte säga som Paulus senare kan säga i sin predikan. Att jag vill inte veta av någonting annat än Jesus Kristus och honom korsfäst. För en korsfäst Kristus, det ville de frivilligt inte veta av under vandringen som Jesu lärjungar. Men att de nu trodde på en korsfäst uppstånden Jesus, det innebar inte att de då var syndfria, att de inte föll i synd mer. Men de hade fått ett nytt hjärta, ett nytt sinne, ett nytt liv. Det som vi har talat om här, det kan ta så olika lång tid för olika människor. En del kan det ske som på en gång. Hjärtat kan vara förkrossat och berett för evangeliepredikan. För andra kan det ta 20, 30, 50 år från den yttre bättringen till den nya födelsen. För vi är så hjälplösa. Vi kan inte väcka vårt samvete. Vi kan inte uppenbara hjärtats otro i våra hjärtan. Men den som följer Jesus som hans lärjungar, den kommer att föras genom död till liv. Ett liv som vi hörde redan från profeten Mika, hur det yttrade sig. Mika, han levde ju på en sån tid som efter Jesu uppståndelse och som vår kanske. Han hade inte majoriteten på sin sida. Han profeterade Guds ord inför kungen. Men mot honom stod det 400 falska profeter som profeterade det kungen ville. Det var 400 mot en. Utgångsläget var inte så bra mänskligt sett. Så blev han fängslad. Han var ju inte tillsatt av regeringen. Vi kan förstå lite av hans erfarenhet när vi läser dagens text. Jag vill skåda efter Herren. Jag ska hoppas på min frälsnings Gud. Min Gud ska höra mig. Det var hans levande hopp. Han vandrade med Herren. Är det ditt hopp att Gud ska höra dig? Behöver du det? Ja, gör du det inte idag så kommer kanske den dagen också för dig på allvar. Men då ska vi komma ihåg, min Gud ska höra mig. Han överger alla sina barn. Och så har Mika också andra erfarenheter som du och jag också har. Nämligen att vi faller i synd.
Och vet du, då gläds verkligen Guds fiende. Men vi skulle när vi faller i synd inte försvara oss. Inte gömma det men bekänna det och resa oss upp igen. Så skulle inte fienden få glädja sig så länge. Gläd dig inte över mig, du min fiende. Ty om jag än har fallit ska jag dock stå upp igen. Vi vet att så gick det för lärjungarna också efter Jesu uppståndelse. De föll. Och falla kan vi göra så länge vi lever. Inte bara barn och ungdomar, vuxna och gamla människor. Satan har aldrig gett upp hoppet om någon av oss. Det finns en gammal berättelse om hur det var när Satan skulle mönstra sina herrar. Så kommer den ena efter den andra onda anden fram till en om avlägg rapport om hur det har gått i deras arbete och förföra människor. Och så kommer det fram en som säger att jag har legat utanför en kristen mans dörr i 30 år. Men till sist kom hans dag. Och så fick han bli den här mannen till fall och till avfall från den levande guden. Tänk, i 30 år har han legat och väntat. Han har inte gett upp. Men så kom tillfället och så vann han. Och för den mannen var det inte så att han reste sig igen. Han blev liggande. Må inte du och jag göra så. Även om Satan säger att det är ingen idé att du försöker igen. Jo, om jag än har fallit ska jag dock stå upp igen. Har det blivit mörkt för mig? För det kan det bli. Om jag då än sitter i mörker som är självförvållat till och med, så är dock Herren mitt ljus. Jag ska hoppas på min frälsningsgud. Det är inte mig själv jag hoppas på. Det är min frälsningsgud. Eftersom jag har syndat mot Herren, för all synd är ju synd i synnerhet mot Herren. Om du talar illa om någon så är det i första hand en synd mot Herren som har gett sina bud. Men jag ska bära hans vrede till dess han tar sig an min sak och skaffa mig rätt. Vad är det för en rätt han ska skaffa åt dig? Vad kan vi ha för rätt när vi har syndat och fallit? Då har vi väl ingen rätt? Jo, vi har rätt att få komma till Gud för Jesus skull, som köpt oss åt Gud med sitt blod. Så ska han föra mig ut i ljuset och jag ska se hans rättfärdighet. Se den rättfärdighet Jesus vann åt oss genom lidande, död och uppståndelse. Må så ingen av oss misströsta på vandringen. Gläd dig inte över mig, du min fiende. Om jag än har fallit ska jag dock stå upp igen. Låt oss be. Ja, så tackar vi att du är en så förunderlig Gud, Herre. Att vi får komma till dig med vår synd när vi har fallit igen och igen. Och så får vi skåda din rättfärdighet, den du vann åt oss, som är utanför oss. Jag bevarar oss, Herre, i tron på den rättfärdigheten, inte på vår egen. Amen. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Han dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Gäller det bara Jesu offer på Golgata? Och så nu är det upp till dig att visa att du kämpar allvarligt, att du omvänder dig och så vidare. Så att det som Gud visade sin kärlek på Golgata ska bli ditt. Nej, Gud vare tack. Det står i Romarbrevet 4 och 5. Men den som utan att bygga på gärningar tror på honom som förklarar den ogudaktige rättfärdig, honom räknas hans tro till rättfärdighet. Men då protesterar ju förnuftet. Evangelium för ogudaktiga. Är det inte för de goda? För de troende? För de gudfruktiga? För de kristna som verkligen lever i helgelse och vandrar med Gud? Ja, de kan väl Gud älska. Men jag som är ogudaktig, ostadig och syndar mot Gud, skulle evangeliet kunna vara mitt? Hör då
du eländige syndare. Hör vad Gud själv säger i Hesekiel 18 och 23. Skulle jag finna någon glädje i den ogudaktiges död, säger Herren. Nej, jag vill att han vänder om från sin väg och får leva. Dig ogudaktige vill han göra rättfärdig. Men hur? Och på vilken grund? Jo, medan du, när du ännu var syndare, så förbarmade Gud sig. Så att då tiden var inne, så föddes han av en kvinna och ställdes under lagen. Och han kom inte hit för att bli betjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Han, Guds egen son, han hängde på korset istället för alla ogudaktiga här i Johannesgården. Han dog för alla ogudaktiga människor på jorden. Men först hade han blivit krönt med törnekronan, slagen och pinad. Hans händer och fötter, de blev genomborrade. De blev spikade till korsets trä. De stack ett spjut i hans sida så att blod och vatten rann ut. Allt detta för dig, syndare. Och genom den frälsaren som dör som en rövare, som en förbrytare, som en ogudaktig, där räcks nåd och salighet till ogudaktiga. Det finns inget namn under himlen, inget annat namn som har givits till frälsning för oss. Men den som tror på honom, den är salig. Men den som inte tror är fördömd, eftersom man inte tror på Guds enfödde sons namn. Ja, den som lät känna sig själv som ogudaktig, den flyr till Jesus för att få liv och salighet. Ja, om han än faller så reser han sig igen. Ja, om någon syndar så har vi en som för vår talan, Jesus Kristus, den rättfärdige. Amen.